blir långa när jag säger att jag älskar dig för allting som du är. Och du tog mig på fötter igen. 3 ord och jag faller direkt. Du och jag, det bästa som har hänt. Se mig i ögonen, jag förstår nu, jag vet att vi båda vill det håller i en evighet. Förlåt mig om jag tvekar ibland, men jag lovar att bättra mig precis som jag har sagt. Och känner du dig ensam är du aldrig till besvär, för när du behöver mig kommer jag redan vara där. En bra vän som fanns där ifrån början. Du förlät mina fel och tog bort den onda snön. För när alla andra svek var det du som stod kvar. Berättade för mig hur värdefull jag var. Du är stjärnan som föll ifrån himlen ner till jorden. Utan dig vore jag bara en av miljoner. Ingenting bara hon i handen, du är det finaste jag. Well, you done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest. And nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't have. Heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like this: the 4th, the 5th, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw